God dag på dig! Jag heter Christian och jag tänkte att vi tar och gör som så att vi upprepar förra veckans komplett succé vad det gäller handledningar. Så istället för att ni bokar upp er med specifika frågor så att säga så har vi från och med nu ändrat alla handledningarna till att vara allmänna klasshäng istället. Så kom in och snacka av dig av det du tänker och tycker om kursen och lyssna av vad dina klasskompisar tycker och tänker på också. Det kommer antagligen upp lite frågor och grejer så då kan du lyssna av och Tänk på så kan du spinna vidare och helt enkelt ett vanligt enkelt glasshäng. Så kör vi och det kör vi från nu och alla gånger resten av kursen. Eh, se bara till att hålla lite koll på vad ämnet för veckan liksom handlar om. Så imorgon till exempel så kör vi kanske framför allt om personuppgiftshantering och GDPR och den typen av frågor helst i alla fall fokus på imorgon och sen nästa vecka så handlar det ju om juridiskt ansvar på internet och då kanske lite mer fokuserade frågor på det där och sen gången efter det så är det mer om källkritik och integritet och sånt där. Jag säger inte att ni måste naturligtvis hålla på och fråga bara GDPR-frågor imorgon, men försök att hålla det gärna där. Det viktigaste är nästan att vi tänker på att när det är juridikveckor, som det är två veckor från nu, så att vi håller oss till juridikfrågor. Och sedan den tredje gången efter nu, den vad blir det, 18 maj, då kan vi ha mer Mer datakom så att säga, eller källkritikfrågor. Jag tror ni är med. och eh, Vi kör klassäng. Vi upprepar succén som sagt. Så vi ses eh, i morgon och nästa tisdag och tisdagen efter det. Och så kör vi gott och så kör vi en timme så står det 13 till 15 i schemat så kör vi bara en timme. Eh, så 13 till 14 då. Sen kan det ju bli att vi loggar ut lite före 14 och lite efter 14 också beroende på hur frågorna står till helt enkelt. Men eh, 13 till 14 kör vi allmänt klasshäng och eh, länken hittar du på canvas i vanlig ordning där det står handledningslänk Klicka på den där och så ses vi där inne. Hej på ses!